kan tänka dig att tillgripa våld? Om vi förbjuds så finns det ju inte många andra vägar. Organisationen i med all den massmediala uppmärksamhet vi fick. Det kom ju några domar emot 7 av våra medlemmar som gjorde att vi var på tapeten ganska länge där. Och i och med det så blev vi ju kända och folk imponerades. Av tidigare så hade ju nationella rörelsen varit ganska oorganiserad och ganska... det var mycket fyllom helt enkelt som drev omkring i rörelsen. Men när våra medlemmar kom uniformerade och visade disciplin så var det många som attraherades av det. Och i och med det så växte rörelsen. Problemet med sionism och judendom som råder i landet och över världen. Det är ju ingen fråga som är speciellt aktuell i inför ett kommunal val. Alltså visst, vi skulle kunna kräva att kommunen skulle sluta arrendera ut mark till en av judarna eller att vi skulle sluta köpa arbetskläder av en annan. Men det är ju liksom inga frågor som känns speciellt viktiga, utan det är ju som sagt sådana små frågor som inte vi engagerar oss i ännu inför valet. Utan de frågorna vi främst lyfter fram är ju invandringspolitiken, det är landsbygdspolitik och i viss mån skola. Om vårt folk utrotas så har vi ingenting kvar att kämpa för. Det är mer totalt irrelevant hur ett samhälle fungerar där det inte finns några svenskar kvar. Så att därför så är det ju punkt nummer ett är att svenskarna ska överleva. Framförallt så gör vi det här för att vårt mål är ju att erövra landet, alltså återerövra Sverige och svenskarna. Och någonstans måste vi börja, och vi börjar här nu. Människor. Ja, det är alltså, det blir ju en mindre begåvad befolkning till exempel genom att den vita rasen har högre IQ än exempelvis neger. Ja, vi förespråkar en repatriering. En total repatriering av alla rasförändringar. Hur ska det gå till? Ja, hur ska det gå till? Det är ju bara att sätta dem på ett plan hem. Men jag tänker just, det finns ju de som har kommit nyss och så de som har bott, ja, en del kan man säga har bott under väldigt lång tid här, eller? Ja, alltså för oss är det helt ointressant, det spelar ingen roll. Om det så är, så att säga, fjärde generationens invandrare, är det en neger så är han inte hemma i Sverige. Det kunna stå och företräda en organisation som använder våld eller andra metoder. Detta med förintelsen och sådana saker, hur ser det ut på den frågan? Ja, jag kan bara svara personligt, genom att det är ingen fråga som vi som parti har någon åsikt om alls egentligen, genom att det är en... Vi sysslar med politik och inte med historia. Rent personligt kan jag säga att jag starkt betvivlar att det där skulle ha ägt rum. Skulle ha ägt rum så tar jag fullständigt avstånd ifrån det, men... Jag har hittills inte sett några uppgifter som bevisar att det skulle ha hänt någon förintelse. På bokbål? Ja, jag vet inte hur man ska uttala sig om de senaste bokbålen som jag ägt rum. Så är det ju när svenska staten eldade upp flera hundra exemplar av Mein Kampf. Eller om man ska ta ännu senare, när staten beslagtog 400 exemplar av våran skrift i judefrågan. Sånt pågår hela tiden. Men ni som parti, ni är inte för att man ska elda upp litteratur som ni ogillar? Kommunistisk? Det beror ju på vilket sätt vi ogillar den. Om det är för att den framför en politisk uppfattning som inte vi gillar, så är det för mig främmande att elda upp deras böcker. Tillåts inte vi att på något sätt föra ut våra åsikter, då finns det ju bara en väg klar. Det är ju ingen rolig väg och ingen önskvärd väg. Men det är ju den sista vägen. Och då får man ju välja den. För att vårt folk är utrotningshotat. Och vi kommer göra allt som står i vår makt att, för att rädda det. Så att ni kan tänka er att tillgripa våld? Ja, om vi förbjuds så finns det ju inte många andra vägar. Ren våldsanvändning av typen skjuta... Bomber. Om det inte finns några andra möjligheter, om man har tagit ifrån oss alla möjligheter att arbeta politiskt, så ja. Attentat kan det ändå bli frågan om då? Ja, det kan spara ut. Och sen är det väl viss politisk skolning
lite ja, tipspromenader och allmänt bara ja, vänskap ute i det fria.